Huber heter ett vin från Österrike. Österrikarna brukar ha sin flaggfärg här uppe på korken. Och då är druvan Grüner Veltliner. Och det var faktiskt en österrikisk backhoppare som hette så. Nej, det var det inte. Det är namnet på druvan. Grüner Veltliner. Det är deras nationaldruva så att säga. Vita viner förstås. 150 kronor kostar den här flaskan. Och 3 gram restsött. Vitpeppar och lite honung. Örter och grejer. Ganska lätt på nosen. Lite mandarin kanske. Mm. Rund och fin på avslutningen. Det här skulle också funka till asiatiskt käk. Annars så tänker jag mig att österrikarna, de vill gärna ha det till schnitzel. Ljust kött så att säga. Kanske då en wienerschnitzel. Nej, det här är bra grej. 150 kronor som sagt. Kul att tycker jag att prova lite viner från Österrike. Det är inte så... Vad ska jag säga? Det är ganska vanligt att vi dricker såna också. Lite underskattade. Det är det jag försöker... Ja, bra David. Det är där jag försöker hitta. Det är underskattat. Det här är bra klonk. Tycker ni ska prova den här?